Madronio heter vinnaren av V866. Så här är Lena Kjellman. Hur överraskad är du? Alltså han har ju varit fin, men det är ju bra hästar emot. Men han ska ju ha ett sånt här lopp. Han går ju bra till slut. Han gör det. Ja, och det här var ju vansinnigt kul alltså. Ja. Oj, oj. Satt den här segern lite extra bra? Ja, men alltså jag tycker han har varit fin ett helt år faktiskt. Men han är ju lite beroende på vad som händer i loppet. Han kan inte göra någonting själv liksom. Han behöver sån här smyglopp. Sen går han ju bra till slut. Han är ju jättehärdigt att han kan avsluta så här tycker jag. Han gjorde det förra loppet också, avsluta jättebra. Men då hoppade han i starten så att... Det var några hyggliga skalper han tog här. Ja, det var det verkligen. Alltså, ja, jag är... Oh. Det är fantastiskt kul. Härligt. Massor med poäng får vi. Starta på? Ja. Hur håller du honom i form så här så länge då? Ja, jag vet inte. Han har hållit den här ett helt år tycker jag nästan. Kör ett år till då? Ja, jag hoppas det. Grattis. Tack så mycket.